Men ett annat bra sätt, ja, det vet ni säkert, om man ska träffa folk, det är att gå på dans. Nu är jag fruktansvärt dålig att dansa. Jag kan inte dansa överhuvudtaget. Men jag tycker om ändå att liksom röra mig på ett sätt som jag tycker själv verkar naturligt i musiken. Det är bara att det är ingen annan som tycker att det är så naturligt hur jag rör mig. Det är nästan övernaturligt, säger folk, hur du kan röra dig till musiken. Men så fick jag tips hemifrån Urban, en arbetskamrat från Göteborg. Han berättade att han är så där duktig som han liksom blir avundsjuk. Han kan dansa hur bra som helst. Så sa han så här, när jag lärde mig dansa, sa han, i Göteborg, då skulle man säga sockerdricka, pommack och choklad. Förstår ni? Så skulle man ta steg till det där. Va? Så här, man skulle ta det så här. Sockerdricka, pommack och choklad. Sockerdricka, pommack och choklad. Jag vet inte vad det är för dans, men jag vet att det går bra om man säger så. Va? Sockerdricka, pommack och choklad. Och sen fick jag tag på ett fruntimmer som det heter hemma, vet jag, börjar på Grand Hotel, börjar på sockerdricka på mig. Det går bra så länge man säger så. Man får inte säga för högt. Sockerdricka på mack och choklad. Sockerdricka på. Men sen mitt i låten då ställer någon till oss och sa, "Nej, gå och handla du." Så nu har jag slutat dansa, så jag har lagt av med det. Ni får aldrig se mig på ett dansgolv. Men vi har en kompis hemma, Tor Zetterberg. En fantastisk dansör. Alltså, han är så duktig så damerna hemma, de har gått ihop och köpt en äppa absolut illröda lackskor. De har blåst på någon Opel-färg, säger, eller Ferrari-färg, säger han själv att det är röd, säger, illröd. De har han på sig när han ska vara riktigt fin och gå ut och dansa. Och jag tyckte det där var så fint. Så jag har faktiskt tagit och skrivit en låt som handlar om Tor, våran kompis. Ska vi ta den, grabbar? Kör igång nu.